Per Hurtig. Så lite trött ut på mig från defensivt jobb, men utmanar i straffområdet ändå. Lina Hurtig för sin vänster in med bollen. Nu hörna. Ja, Elin Rubensson, det där fick vi se mycket under VM också. Alltså soft party sub, så snabb och stark och kunna vinna de duellerna. Och det är Rubensson som gör att Sverige kan komma i det fina anfallet. Inför fyllda läktaren, Rubensson en av de många häckenspelarna i truppen ju. Vi spelar på bänken också. Så har Sverige den här hörnan i 23 minuten. Aslani i målområdet. Många gultröjade spelare och Sverige leder 1-0. Sverige leder 1-0. Magda Lena Eriksson. Ja, det är inte bara Ilestedt som gör mål av de mittbackarna i Sverige. Nej, det finns många bra huvudspelare i Sverige och det gör ju att det är jobbigt att försvara sig. Och när vi har de här fina inåtskruvade hörnerna där, många, det är klart det blir mycket fokus också på Ilestedt. Så bra timing av Eriksson att knoppa in den i bortre. Eriksson numera i Bayern München ju, som ju hyllades inför den här matchen efter att de passerade 100 landskamper under VM. Gör sitt 11:e mål i sin 103:e landskamp. Där, då är det, men det är ju precis så, men rörelserna behöver komma ändå. Sverige kan inte räkna och slå långt hela tiden nerifrån, utan där får man bara... Man behöver göra sig spelbar, då får man släppa tillbaka bollen om man inte kan vända upp. Spanien igen med skott. Mucevic, den studsar farligt. Den är i mål. Den är i mål, den där bollen. Och det kommer lite oannonserat, den spanska kvitteringen. Tungt för Mucevic. Desto trevligare för de här spelarna. Spanien har kvitterat. Det är en bättre period av Spanien där man kommer högre upp i planen och hittar några kombinationer. Sen är det ju ett skott som studsar lite olyckligt, men Mucevic ska ju ta det där. Del Castillo är det som skjuter. En studs som de meter ifrån Mucevic. Innan Mucevic. Ilestedt där. Studsar rätt för Hurtig. Backstenius. Hinner dit också. Det är fel. Där var Navarro emellan. Sidan öppnar sig för Spanien. John Andersson, det här är viktigt. Avslut i mål! Det är elegant av Navarro. 2-1 Spanien. Ett riktigt stiligt mål av Spanien. 2-1. Där det blir öppet på spanska högersidan i anfallsriktning. Det är Spanien som är bra på att hålla i bollen och till slut hittar de också ut. Och de hade haft några inläggslägen tidigare som hon slarvar bort, men där är det ett fantastiskt avslut. Utmana att ta ner den och in och kunna vika in och sätta den ju på ett väldigt fint sätt i bortre. Eva Navarro. Just nu i hjälterollen för Spanien. Spanskt kast. Kommer det här på Tejas. Inte så många spanska PV i straffområdet, men som är där i Calentej. Och får lägga upp bollen här. Är det straff? Det är straff. Spansk straff i slutsekunderna av matchen. Och Ilestedt får ett rött kort också. Ont blev värre. Det svenska försvaret här.
Han svartar innan, se hur mycket Ilestedt håller i. Nu får vi nog vara mycket, mycket glada om den här kvällen slutar med kryss. Det här är en av matchen Lappi ut sista sparkar. Mariona Galdentej, Barcelona, har lagt upp bollen. Elva meter ifrån Lucevic. Kort ansats. Gamla Ullevi har sett för att störa ut den spanska spelaren. Med lite marginal, men det går under Mucevic. Det är 3-2 för Spanien. Nej! Känns också så billigt. Ja, det är nästan där, Mucevic. Ja, det är inte långt ifrån. Men en välplacerad straff. Det är den verkligen och följer mattan in i nät. Jag skulle vilja se mer bilder i Ilestedt. Det känns inte som hon håller i mycket i situationen. Ja, Rebecca Welch. Det är domaren, den engelska. Som blev historiskt när hon dömde en engelsk ligamatch på här sidan. Som första kvinnliga domare för 2 år sedan. Hon som dömde straffar. Och det var verkligen det sista som hände i matchen. Vilket snöpligt slut när Spanien slår Sverige i inledningen i Nations League, den första matchen i det som är OS-kvalet.